Fågel! Fågel, du har en fågel här! Här är Alfons... Fågel! Han har tråkigt. Och pappa vill inte leka. Nej, jag hinner inte nu. Fågel, du har en fågel här! Kom och titta, kom och titta! Han är så hemlig. Så bara Alfons kan se honom. Nu vill Molgan gärna leka. Av askar och lådor gör de ett tåg. No, I don't think so. Nej. Fågel, du har en fågel här. Med skorsten. Du har en fågel här. Ja, jo, kom in. Säger Molgan. Det tycker Alfons med. Då gör de något förbjudet. De lånar pappas finpipa. What the fuck? Bra. Och Molgan leker och skojar. Fågel, du har en fågel här. Men plötsligt är pipan borta. Vart tog den vägen? Fågel! Fågel, du har en fågel här. Kom ut. Var kan den vara? Har du sett min pipa, Alfons? Frågar han. Nej, säger Alfons. You stupid! Åh, dumma Alfons! Tappa bort min pipa! Suckar han. Ett fat för Alfons och ett för pappa. Han ska inte få något! Påminner Alfons. Åh, förlåt mig. Det glömde jag. Förlåt, säger pappa. Och du... Inte! Molgan med. Molgan har sin plats mitt emellan pappa och Alfons. De brukar ha så trevligt vid matbordet. Men inte idag. Idag är de tysta. Eländiga pipa. Var kan den vara? Fågel, du har en fågel! Hela vägen till daghemmet är pappa tjurig. Bråttom har han också. Fågel! Fågel, du har en fågel här! Alfons hinner inte med så bra. Vänta lite, pappa! Ropar Alfons. Molgan hinner inte med! Ja, det glömde jag. Ursäkta mig, säger pappa.
och går lite saktare. Gå inte än. No, I don't think so. Du glömmer ju Molgan. Minutes later. För Molgans skull. Fågel, du har en fågel här. Fågel, du har en fågel här. Kom ut. Kom och titta, kom titta. Du har en fågel här. Jag... Minutes later. Pappa vill sitta bredvid Alfons. Men det går inte. Du får väl inte sätta det på Molgan heller. Åh, förlåt, säger pappa. Sen talar han om att pipan inte fanns på jobbet heller. Titta, en bil. Säger Alfons. Hemma i hallen. Dör de? Att pappa ska hjälpa till med Molgans kläder också. Men nu vill inte pappa mer. Molgan kan säkert själv. Jag är trött på Molgan. Jag tycker Molgan ska flytta från oss. Han upp ett paket från väskan. Alfons blir glad. Får jag öppna det genast? Nej, det är inte till dig. Det är till Molgan, säger pappa. Jag tycker Molgan kan få presenten med sig när han flyttar ifrån oss. Alfons tittar på paketet. Han undrar vad som finns i. Sen säger han... Fågel, du är borta nu. Jaså, redan? Ja, då får du ta hand om paketet, säger pappa. Alfons öppnar det i sitt rum. Oj, det är en ny ficklampa. Och ett batteri. Fågel, du har en fågel här. Kom ut. Låg där. Pappa, pappa. Molgan tackar för presenten. Kom och titta, kom titta. Pappa är glad och säger: "Ah, jättekul." Det var Molgan som fann den. Han har letat och letat hela dagen och nu hittar han den. "Ah, jättekul." Det har han också, svarar Alfons. Men ibland kommer Molgan tillbaks. Men det märker inte du. Fågel! Fågel, du har en fågel här! Kom ut! Kom och titta, kom titta! Du har en fågel här! Ja, jo, kom in, kom ut! Vi går! Nej, nej, vänta, vänta, vänligen! Du har en fågel! Du dödar fågel! Fågel! Nej, kör inte på! Du har en fågel! Det spelar roll! Han tänker inte på fågel! Du har en fågel på dig! Fågel!